Jag beställde 100 bitar sushi, jag är just nu i Polen och när vi skulle beställa hem middag såg vi att man kunde få 100 bitar sushi för typ 330 kronor! Här läser Tim upp alla bitar som inkluderades och det var så mycket, alltså det tog aldrig slut och jag fattade typ inte ens vad bitarna var. Ja. 40 minuter senare, nej inte 40 minuter, alltså typ en och en halv timme senare kom sushin vid typ 11-tiden. Jag är så taggad på att se det här nu. Första biten jag hittar vad ja. är det? Och sen var det bara massa rullar. Hundra olika rullar. Här har vi all sushi. Och nu var det dags för ett taste-test. Jag testade den här laxtartaren. Och den var så bra! Så oväntat bra. Wow! Stark rulle. Och det tyckte alla. Men sen när vi åt resten av rullarna kände vi kanske inte lika starkt. Så polsk sushi får sju av tio. Alltså det var gott. Men det känns som att de hade kunnat göra lite roligare typ.